Ja, hej, här är Lars Holm. Jag sitter här i mitt vardagsrum med lite saker framför mig som jag tänkte vi skulle titta på. Jag skrev till Jan-Erik Kaiser här för någon vecka sedan och undrade om det var någon som hade mitt säregna intresse att samla på tidtabeller. Jag har hållit på med det sedan jag var 5, 6, 7 år. De äldsta jag har idag, det är tunnelbanetabeller från 1963. Och sen har det fyllts på. Det är framförallt då lokaltrafiken inom Stockholm, men även när jag varit på andra ställen i Sverige så har jag samlat på mig lite grann. Och har lite grann från Pågatågen och även i Uppland och det kan vara några andra ställen också, jag vet inte. Jag skrev till Kaiser då att jag tror att jag har omkring 2 kubikmeter, men det var väl en viss överdrift. Men jag har ett vitrinskåp som står i mitt, eller vårt så kallade skräprum, och det innehåller väl en och en halv kubikmeter kanske, om man ska titta på det. De är ju inte så djupa de här vitrinskåpen. Men låt oss titta på några utdrag ur min samling och så kan ni väl skriva då och svara om ni känner någon eller om ni själva samlar på tabeller och vad ni är intresserade av. Okej. Ja, då är vi tillbaka. Så ser det ut så här på mitt bord just nu. Vi börjar med att titta på de här tabellerna här. Det här är mina äldsta tabeller. De är då från tunnelbanan 1963. Och de såg ut på det här sättet på den tiden. Hade även en röd tabell, men den försvann väldigt tidigt. Och jag har drömt om den där, men den har aldrig kommit fram. Jag tänkte de få gånger jag flyttat att jag skulle hitta den någonstans, men den är nog för evigt borta. Men låt oss titta i de här lite. Vi kan titta på den här till exempel. För er som bor i Stockholm då, så är det ju lite intressant att se här då att Hagsätra-linjen, som ni vet, ska bli en blå linje och ansluta till någon av linjerna på den blåa linjen ut mot Akalla, Barkarby så småningom och även Hjulsta. Den ska ju bli blå. Och den kallas ju idag för gröna linjen. Alla de här linjerna som finns här är ju gröna idag. Men linje 19 var blå en gång i tiden också. Det man kan titta på också i den här tabellen om man börjar slå, det är ju att vi hade ju då ett antal sådana här insatståg som hette 28 och 29 för er som kommer ihåg det. Men det som visar också att det här var lite andra tider än vad vi lever idag, det är ju det att om vi går in även på lördagarna här så ser vi att det var insatståg även då. Och ni kan ju se också vilka tider det gick på. Det var ju på morgonen då, sen var det mitt på dagen från 12:30 fram till 2:30 ungefär. Lite annorlunda. Och sen var det ju då alltid 12 minuters trafik på lördagarna. Och det var ju 10 minuters normalt då under rusningstid på vardagar och 12 minuters på dagen. Och sen var det då kvartstrafik hela söndagarna. Så det var en ganska enkel tidtabell då på den tiden. Det var ju inte så mycket folk, men i alla fall. Om vi går nästan längst bak så kan vi ju se då att det var ju en ganska bra service då på nätterna också. Tågen gick fram till klockan 3 varje natt. Och det är ju lite annorlunda mot idag. Okej. Har vi den. När vi ändå varit inne på tunnelbanan så kan vi fortsätta då och titta på några här. Vi har den här då från sommaren 1967. Det var fortfarande vänstertrafik. Och här ser ni då att det som kallas för röda linjen idag har ju kommit med, men det var ju grönt allting då. Och linje 13 då, den hade inte kommit längre utan till Skärholmen. Och den banan gick då till Östermalmstorg åt andra hållet. Sen
när vi gick över till högertrafik, då kom den här tidtabellen. Och då förlängdes linjerna ut till Ropsten och då hade man en annan stilistisk karta för att visa hur tågen gick. Och så vi flyttar fram några år till 1975. Då hade SL fått för sig att det var så lite folk som åkte tunnelbanan så att man tog bort 10 minuters trafiken och sa att tågen behöver inte gå oftare än var 12:e minut. Och så skulle man då sätta in vissa insatståg på det där och det där höll inte speciellt länge. Men det som är nytt då med 1975, det var det att det året så kom den första trafiken igång på Järvalinjerna. Det var linje 10 då som gick mellan T-centralen och Hjulsta. Den såg ut på det här sättet. Och så hade man då ett insatståg som gick under hela dagen där som hette linje 20. Vill jag minnas att det hette. Vi ska se om vi hittar det någonstans här. Där har vi den. Så. Och då såg kartan ut på det här sättet. Så. Okej, då kan vi flytta oss. Vi flyttar bort tunnelbanan och så tar vi in pendeltågen. De startade ju här i Stockholm 1968. Åtminstone det var som kallades pendeltåg. Det fanns väl någon form av embryo tidigare som gick på linjerna mot Märsta och ut mot Södertälje och även mot Kungsängen. Men här kom de här nya vagnarna in som påminner lite grann om tunnelbanan då, X1:orna som ni som gillar tåg säkert känner till. Här var det då tidtabell allt i ett och när trafiken startade då 12 maj 68 så kom, ska vi se, det är lite knöligt med det här, men så här såg det ut i alla fall då. Södertälje till Kungsängen. Och var det i stort sett halvtimmes trafik, men sent på kvällarna och på söndagarna så var det i princip en timmes trafik. Och mitt på dagen gick det lite annat. Och så fanns då den här linjen mot Gnesta med här. Och det fanns även då en karta hur det här såg ut och den såg ut så här då. Vi fortsätter då till 1969 så hade det även trafiken kommit igång till Märsta då med de här nya pendeltågen. Och då gick tågen från Kungsängen bara in till Stockholm central. Och såg ut så där då. Och trafiken ut då till Nynäshamn. Jag tror inte ens att den fanns med eller om den låg i slutet på den här tabellen. Nej, det gjorde den. Den var inte ens med här utan den hade en egen tabell. Men några år senare då så kom den med. Den var ju inte speciellt omfattande men den var ändå med i den här tabellen. Vi kan ju titta på den här. Här är ju då Stockholm, Nynäshamn. Och vi kan ju se att på den tiden så var det ju flera stationer där, bland annat Dreviken och Vega, som sen försvann när pendeltågen började gå. Men Vega kom ju tillbaka och som ni har sett då med Jan Eriks filmer från invigningen där så är det nu en ganska stor station och det kommer att bli ännu större.
Man kan även se då att på den tiden så gick ju tågen ner och anslöt till Gotlandsbåtarna vid Nynäshamns hamn. Idag så är det ju tvärstopp vid Nynäshamn och sen får man gå då några hundra meter ner till båten. Och Nedersta heter det då och idag heter det Krigslida. Och så fanns det då olika former av tidtabeller till det här som visar hur det är. Här har vi enda året, här enda årgången när även SJs tåg som stannade på stationer inom Stockholms län fanns med. Det gick ju tåg ner till Nyköping som passerade Norrvrå till exempel, som var med där, och Hölö också, som jag var och filmade på för något år sedan. Taxingen-Näsby, det var ju gamla banan då till Eskilstuna, och där passerar man ju även Nykvarn. Och så fanns Gnesta med, och det var ju bara Gnesta som hade riktiga pendeltåg. Kan ju titta här, och hade man ju ändrat stuket lite grann och lagt upp den här per ben, så att säga, per pendeltågsben. Och så låg det här då stilistiska kartor då, vilka stationer det var och hur mycket det kostade att åka med dem. Vi ska titta om vi hittar. Här har vi Södertälje, taxingen Näsby. Och så hade vi den här då som gick från Södertälje till via Järna till Gnesta respektive Norrvrå. Och den här mot Norrvrå då, det var ju SJ-tåg. Här hände det någonting som var rätt stort för oss som bor på Södertörn, då, Östra Södertörn. 18 juni 1973, alltså för snart 48 år sedan, så startade då pendeltågstrafiken. Och gick då varje halvtimme från Stockholms central ut till Jordbro. Och så höll man på då med vissa arbeten på banan fram till oktober. När det då startade en, dels så förlängde man den vanliga pendeln till Västeraninge, och sen så var det då en lillpendel som åkte mellan Västeraninge och Nynäshamn i ungefär 2 timmars trafik. Så, och det var bara ett vagnpar, alltså 2 vagnar då, som utgjorde ett tågsätt. Så det var inte speciellt omfattande, och det var aldrig något tågmöten heller, det fick inte förekomma. Utan man körde ett tåg åt ena hållet, och sen innan det kunde gå då från det andra hållet så åkte man tillbaka. Lite senare så ökades trafiken, för man insåg att man med ett tågpar kunde köra var 90:e minut. Men det var fortfarande ingenting som var attraktivt för de som ville utnyttja det här, utan det var långt senare så blev det entimmes trafik där, och då först började folk bli intresserade att åka. Vi kan titta på hur den här såg ut. Vi tittar här då, Västeraninge, Stockholms central. Och här kan man se att det var ganska styv tidtabell. Det var varje halvtimme från 5 på morgonen och fram till 12:30 ungefär. Och vi kan titta på Handen då, där Jan-Erik bor. Den startade 5:20 och gick till 0:50, och så var det 3 insatståg då i rusningstid. Som passerar 7:00, 7:30, 8:00. Och på åt andra hållet då, från stan, så gick det också varje halvtimme. Det var 2 insatståg på eftermiddagen. Normalt tågmöte mellan stomtågen, det var vid Skogås. Det var där man möttes. Och sen så fanns det då även möjlighet att mötas i Handen och Jordbro, som då skedde för de här insatstågen. Man skulle få in dem på ett bra sätt. Sen var det så också att från början när man höll på att diskutera det här i landstinget, så
så var tanken från början att tågen skulle gå hela vägen ut till Tungelsta och sen så skulle man ta och kapa av banan så att banan söderut ner till Nynäshamn skulle läggas ner. Sen kom man på då att om man bara körde dem till Västerhaninge så gick det bara åt 5 tågsätt på hela banan mellan Kungsängen och Västerhaninge. Hade man kört till Tungelsta hade man behövt 6 tågsätt. Och eftersom man var snål då så tyckte man då att nej, vi kör bara till Västerhaninge. Och sen så var det ett himla kohandlande innan man fick till den här lillpendeln då mellan Västerhaninge och Nynäshamn. Men idag så är den ju livskraftig. Vi kan titta på den här. Här gick ju ut, det var ganska stor omvälvning också för den anslutande busstrafiken när pendeltågen startade. Vi hade ju haft flera privatbolag som körde på Södertörn här. Det var bland annat SJ och sen var det ett bolag från Wallenbergsfären som var väl kopplad kan man säga till Saltsjöbanan. De hette BSS. Som de som gick mot Tyresö och Haninge och även Nynäshamn. Det var busstrafiken Stockholm-Södertörn och ingenting annat för de som tror det. Och så fanns det en linje, ett bolag då som körde ut mot Nacka och Värmdö. Men det blev SL-trafik av allt det här och linjerna ut mot Nacka och Värmdö fick 400 nummer och ut emot Tyresö och Haninge så blev det 800 nummer. Och då kan man se här också de linjerna som var. Och det här är framförallt de då som är kopplade till pendeltågen. Och så var det en stilistisk karta på det där skulle se ut. Och det ser ju inte ut som idag. Utan man får ju försöka förstå det här ändå. Okej, sen om vi går vidare då på det här så kan vi ju titta på hur blev det då? Nu har jag samlat gamla tabeller här för att det kom ut då en ny tidtabell här då i Tyresö där vi inte har någon spårtrafik överhuvudtaget. Så här blev det ju då 800 linjer utav allting och så här såg det ut. Och TS var trafik Saltsjöfart och det var ju då att man slog ihop de här tidigare bolagen, busstrafiken Stockholm Södertörn och busstrafiken Nacka, Björknäs, Värmdö till trafik Saltsjöfart. Och jag tror att även Saltsjöbanan var med där. Men det blev SL strax efter det. Och då såg de ut så här, det var klamrar och grejer. Det hängde ju med ett bra tag. Då har ni en känsla av hur det ser ut. Vi ska titta vad vi har med det här. Den där följde med också. Sen har jag samlat i såna här plastmappar här och passa på. Vad är det då för någonting? Jo, det var ett reklamblad som DN skulle ge ut. Men det kom aldrig i tryck det där. Och varför har jag då den här och vad betyder det här? Jo, det är så här att de här såna här häften, plasthäften, de användes av tidningsbuden. Så hade man olika såna här namnlistor här på de abonnenter som skulle ha tidning. Och så stod det då vad man skulle ha för tidning, om det var Dagens Nyheter eller Svenska Dagbladet. Och sen så delade man ut det här. Och det här då kom då till min pappa som var föreståndare för en utlämningslokal i Bandhagen. Och när de inte behövde det här så tog han hem det här. Och så insåg jag att det här var ju alldeles perfekt att samla tidtabeller i så blir de inte förstörda. Så att det är historien bakom det här. Och det kan man då också se här då jag har samlat lite äldre, Bandhagen Östra. Och där han var föreståndare för det här. Och här är väl en av de äldre busstabellerna från 64 här. Linje 71 som gick mellan Bagarmossen och Gröndalen. Den passerar ju just Bandhagen också.
Och så hette de ju 90 och 91, de som gick till Årsta, och så var det 96 som gick till Stora Essingen. Kan ju titta på en annan lite lustig. Så det här är faktiskt den enda spårvagnstabellen jag har kvar. Så här såg de ut på den tiden, linje 7. Och den här gällde då fram till april 1967. Och sen, ja, det där var linje 96, ja, det var bussen igen. Också på baksidan då så stod åt andra hållet Vanadisplan och Odenplan. Och som ni ser, det var ganska omfattande spårvägstrafik redan då. Det var sjätte minut i rusningstid. Det här tycker jag är kul att ha, och det är därför jag undrar om det är någon annan som har samma intresse. Vi kan ju titta några år framåt. Här då hade vi kommer fram till 1983. Här låg busstabellerna för Tyresö och Haninge i ett och samma häfte. Det här tyckte jag var väldigt bra, men de blev ju samtidigt väldigt klumpiga, de här tabellerna. Det var ju väldigt mycket att hålla reda på, men samtidigt så är det så att många av de här tabellerna fick tryckas i både Tyresö och Haninge häftet om man skulle ha separata tabeller. För att det är ju flera bussar som går från Haninge, de passerar Västra Tyresö här och är så att säga gemensamma för oss som bor längs linjesträckningen. Och sen har vi ju även tabeller då och busslinjer då som vi använder för att transportera oss mellan de olika kommunerna. Vi hänger ihop rätt mycket, så att det var väl en god tanke. Men som sagt, de blev rätt tjocka de här. Något som var rätt bra också på den tiden, det var ju att man hade ett sammandrag av pendeltågstabellen längst bak i de här. Och som alltid så låg ju då nattabellerna längst bak i dem, nattlinjer. Så det var väl det jag tänkte visa upp för er. Och ja, min fråga är det någon annan som har sånt här intresse? Det var den frågan jag hade. Ni får ha det så bra. Tack för tittandet.